för er då? Ja, sure. Mm. Är det en frivillig grej eller? Alltså, de verkar till lite skeptiska till just det privata. Mm. Men om det är, jag tycker ändå, alltså, de vill ju att deras barn ska kunna fortsätta prata engelska. Mm. Och trodde inte att det fanns så mycket engelsktalande på bygden bara som utgångs. Mm. Mm.